21, 34, 35, faktorisera så mycket som möjligt. Kommer ni ihåg kanske när i matte 1b ni hade såna primfaktorisering eller ni ska göra primfaktorer. Jag tror det är den som de vill ni ska göra här. Jag ska kolla sen om det är den som de vill, men just nu jag ska göra det i alla fall. Så A till exempel är årton, så kan man göra så här. Då har vi 9 och 2. Och sen 3 och 3. Så är det så långt som möjligt, så betyder att vi har 2 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. Oj, det ska vara multiplicerat där också. Och sen B. B. Så har vi 10 x upphöjt till 2. Så har vi 5 x ser vi. Och sen 2x ser vi. Och den här är 5 och x. Och den är 2 och x. Så den här har 5 gånger 2 gånger x gånger x. C. Vi har 30 x upphöjt till 3. Så har vi, vi börjar med den, 15 x upphöjt till 2 och så har vi 2x. Och sen har vi 5x och 3x. Det är också 15x. Och den här är 2 och x. Så har vi 5 och x. Och sen har vi 3 och x. Och så har vi det här nu då. 5 gånger 3 gånger 2 multiplicerar med x gånger x gånger x. Hoppas att ni ser det.